Hej och välkomna till Inet Skärmtitt, får vi väl kalla det. Det är nämligen så att vi ska välkomna en ny skärmtyp till konsumentmarknaden. Det är nämligen så att HP med sin Spectre X360 har introducerat OLED till konsumentmarknaden. Och OLED har ni säkert hört talas om och sett TV-reklamer om. Men nu har vi då äntligen dem på en laptop. OLED har sina fördelar, framförallt allt i svärtan. Och vi tänkte försöka demonstrera det genom att jämföra mot en vanlig Spectre som har en IPS-panel. Genom att ta in dem till ett mörkt rum så ska ni få se hur svärtan jämför sig när det är helt becksvart. Om vi börjar med skärmen här till höger, som är IPS. och Om vi sätter igång den så ser ni här att den använder bakgrundsbelysning. Så även i fullt mörker och med helt svart bakgrund så får vi ändå ganska mycket ljus. Vad ni inte vet, så har faktiskt den vänstra skärmen som är OLED varit igång hela tiden. Så vi rör bara muspekaren, så får ni se när aktivitetsfältet kommer fram. Som ni ser på OLED-skärmen här till vänster, så är det ju svarta helt kolsvart. På ips skärmen som vi har till höger här däremot, som är LED-skärm, så behöver bakgrundsbelysningen alltid vara igång. Så vi får aldrig det här riktigt svarta. OLED-skärmen lyckas med detta på grund av att den stänger av pixlarna. Så när den inte ska visa någon färg, utan bara visa svart, så är de helt avstängda. Ja, det hade ni då OLED mot IPS. och Vi får väl ganska klart konstatera att OLED är en väldigt imponerande teknik. Och vill ni själva komma och se skillnaderna så är ni välkomna in till våra butiker. för Vi har nämligen HP Spectre X360 OLED på demo. Så välkomna in! och Jag hoppas att ni uppskattar den här typen av videos. Där vi gör riktigt snabba snabbtittar på nya moderna tekniker. Ha det bra till nästa gång. Tja!